Elit Holm som vägspelar sig igenom ut med bollen mot Faraj som tar skottet och titta vilket! Här är det ju BP som leder, går nu för 2-0. Faraj! Och det där är... Ja, Faraj väntar i straffområdet. Faraj, det är 4-0. Vi har... Kan Kanga få läge kanske? Ja, det är Faraj för ett hattrick! Han gör det på egen hand, naturligtvis. Sen Nilsson hittar ut i Glasberg. Glasberg hittar in och där är det 4-0. Här då. Faraj gör en gubbe, två gubbar, tre gubbar och han gör 1-0! Jo, Örebro syrianska hemma. Här är Faraj. Missar mottagningen. Holm till Faraj. Ja, han får göra mål till slut. Fallenius med en otroligt fin teknik. Faraj vänder upp och avslutar 1-0 för Bromma pojkar. Faraj, det här är farligt. Ja, här är det ett mötet. Dalkur tog ledningen, BP kvitterade. Hemmalaget återtog ledningen, sista chansen och då kommer målet! Den går också hem, den långa bollen till Nilsson. Och så är det, vet de inte vem som ska ta hand om den, men det blir... Kommer ifrån höger här i matchminut 32 mot första stolpen igen och den här gången så letar den sig in. Utspridda i straffområdet och här kommer 2-0. Det är bra när han tar sig förbi två häckenspelare. Jojo spelar vidare för Omar Faraj. Flaggan är nere. Faraj i mål! Och är även han mål för andra matchen i rad. Här kan Degerfors fylla på in i straffområdet. Här är Faraj och här är ett mål för Degerfors. Fler lägen för Degerfors här direkt. Faraj rör sig här borta nu. Modesto. Inlägg direkt den här gången. Här borta finns Björnström. Som avslutar. Och till slut på returen. Om de emellan. Tykosen kliver in och vinner bollen. Här borta är Pittas. Och här är Faraj i mål! Bort till Saletto som slår lång boll som når hela vägen fram till Pittas. Pittas utmanar mot Rössler. Petar bollen vidare till Faraj och det är 2-0 AIK! Och Teno skickar in den här och här borta finns Rui Modesto. Här! Nivån gick från 0 till 100 här på Friends Arena. Revansch efter det där. På hälarna. Det här är första läget och här är Cornelius inte med alls i den situationen utan Omar Faraj tar sig ju förbi tydligt och snurrar upp Cornelius ordentligt där. I den åttonde matchminuten i Malmö.